Ja, Petra, hur hittade du egentligen din första bostad när du flyttade till Stockholm? Ja du, jag är ju från Timrå, så jag hade inte så mycket annat val än att bo i andra hand. Så jag struttade ju runt i ganska många lägenheter i säkert 5-6 olika under 1-2 års tid. Så andra hand var mitt val. Mm. Och det tror jag är inte en så ovanlig historia om man får alltid titta på Stockholm. Så frågan är, vad finns det egentligen för innovativa lösningar för att lösa bostadsbristen, och vad är det för bostäder som byggs just nu egentligen? Och det här är någonting som vi ska diskutera i veckans avsnitt av Kvadrat. Och vi säger välkomna till Stefan Attefall, före detta bostadsminister, och Mikael Söderlund, analyschef på Pangea. Välkomna hit. Tackar. Tackar. Känns det bra att ha ett hus uppkallat efter sig? Ja, det känns jättebra. Det är kul när folk kommer fram till en helt okända människa och säger att nu håller jag på att bygga ett, eller jag ska bygga ett, eller jag har nyss byggt ett, och har kanske stångat sin panna blodig mot kommunala byråkrater och inte fått bygga ut eller bygga till eller bygga nytt. Och nu får de plötsligt det tack vare de nya reglerna. Just det. Och för de som inte vet, så enligt Boverket är alltså ett attefallshus ett eller två bostadshus på maximalt 25 kvadratmeter som får uppföras på en tomt förutom en friggebod då på maximalt 15 kvadratmeter. Och så får man bygga ut sitt huvudhus med 15 kvadratmeter också. Så du kan få bygga ut 15 kvadratmeter, då en friggebod och då ett attefallshus. Så det blir ganska mycket mera boyta på kanske en tomt där detaljplanen har varit ganska restriktiv förut. Här har vi en bild på de här två. Ja, vi ser bara. Attefallshuset som är lite större än friggeboden. Mm. Har det varit någon speciell känsla av att du har det lite större huset uppkallat efter? Ja, självklart. Och nu ska de bli ändå större, eller hur? Alltså, jag tycker att de kompletterar varandra. Därför att det här är ju den enkla, lite billigare, kanske gäststugan. Friggeboden. Friggeboden, alltså förrådet. Medan attefallshuset är ju lite mer dyrare investering, och det är ju till för att kanske bo det permanent eller så. Även om man kan ha det som ett förråd också. Men som kompletterar varandra. Jag tycker att det är jättekul att vi har kunnat få så pass mycket frihet, och sen kan man säkert skruva på frihetsgraden ytterligare lite grann. Kan man bygga ett attefallshus utan att man har en annan huvudbyggnad, så att säga? Man har bara en tomt. Nej. Det här är ett komplementbostadshus, så att det kompletterar huvudhuset. Så är tanken. Och om du kan ju bygga ett sånt hus, men då måste du söka ett traditionellt bygglov. Och Mikael, du har hus, eller hur? Ja. Ja. Har du funderat på att bygga ett attefallshus? Jag bor i lite speciell form. Jag bor i en bostadsrättsvilla. Aha. Så att då blir det ju lite speciellt. Vi får väl bygga någon attefallare, men det gäller väl för hela föreningen då. Ja, jag tror att reglerna är sådana. Ja. Och så är det för liten tomt för att klämma in den. Ja. Men jag gillar idén. Det är ett sätt att utnyttja liksom befintliga tomter och befintliga fastigheter. Vi ser ju också i villaområden i våra större städer så börjar växa fram, alltså de som gör det här till en kommersiell grej. Alltså man köper upp en villa och man gör om det till tvåfamiljshus, och så bygger man ett attefallshus, och så har man plötsligt tre bostäder, och då kan man göra en bostadsrättsförening. Även om jag tror att man ska ha större föreningar än tre bostäder. Men det är det som utnyttjar det här och skapar en förtätning i befintliga villområden. Och det tycker jag i sig är ganska sunt. Det innebär att vi samnyttjar investeringarna också bättre. Mm, och det behövs ju kanske den typen av kreativa lösningar. Ja. För vad, om vi bara backar bandet väldigt kortfattat. Alltså vad var tanken med det här när du lanserade det som bostadsminister då? Nej, det var ju att hitta förslag som gör lite livet lite enklare för vanliga människor, helt enkelt. Och samtidigt också öppna upp för lösningar som skulle kunna bidra, inte avgöra, men bidra till att lösa bostadsbristen. Och det där är ju en liten å i den stora floden. Liksom, va? Så det krävs många olika åtgärder. Men framförallt, det var ju fyra olika regelförenklingar vi gjorde. Möjligheten att bygga ut och sätta in två enkla takkupor. Och att göra om ett enfamiljshus, ett tvåfamiljshus, och att bygga det här attefallshuset och bara göra en anmälan till byggnadsnämnden. Och därmed slippa en del av detaljplaneprövningen och allt som krånglar till det. Men du måste göra en teknisk kontroll att det byggs schysst. Jag menar, ska människor bo där så måste det vara brandsäkert och alla de här sakerna. Så det är ju lite krångligare än en friggebod, men det är enklare än ett vanligt bygglovsprövning. Ja, det var ju en del av
lösningen då för framtidens bostäder som ämnet är för dagen. Mm. Det är ju inte bara ett storstadsproblem, utan det är ju ett problem för hela landet. Vi har också en rolig filmsnutt, eller vad ska vi kalla det? Ett klipp. Ja, jag tänkte vi börja med ett klipp här från SVT:s humorprogram Svenska nyheter, där de gått ut på nätet till bland annat Boverket för att försöka hitta ett tydligt svar på hur stort bostadsbehovet egentligen är i Sverige idag. Det fixar inte Boverket, för de är lite mer filosofiska. Hör bara när deras jurist ska förklara vad en- och tvåbostadshus är för någonting. Ska vi prata lite om vad en- och tvåbostadshus och tomt betyder. Men till att börja med ska vi kanske fråga oss, varför ska vi prata om det här? Varför ska vi prata om definitioner egentligen? Och för den delen, varför behöver vi ett språk? Boverket! Vi vill ha hela bilden, de börjar från grunden, så vi hörs om 400 år. Okej. Så Boverket kan vi inte förlita oss på om det inte gäller lingvistik. Men vad gör då de som faktiskt kan förändra något? Kommunerna? Inte en enda kommun har haft koll på bostadsbehovet, enligt utredningen. Vi har inte kunnat hitta någon kommun som gör en samlad bedömning av hur ser invånarnas faktiska behov av bostäder ut och hur ser det faktiska utbudet ut. Ingen kommun har gjort en samlad bedömning. Här är min samlade bedömning. Det ser jävligt dåligt ut. Ja, vi sitter här och skrattar. Men, ja, men det ligger ju en verklighet bakom det här. Det är ju inte taget helt ur luften. Bara i Sverige, eller i Stockholm har vi 600 000 i bostadskö. Vad säger ni? Vad tänker ni när ni hör det här? Ja. Jag har ju pratat länge om att alla vill förenkla och göra processerna kortare. Och mitt perspektiv, vi jobbar ju med stora fastighetstransaktioner och har med oss stora kunder som vill in på bostadsmarknaden och investera stora pengar, även kommersiellt. Och bland de kunderna så vill ju alla in i Stockholm och bygga. Det kostar ungefär lika mycket att bygga ett hus i Stockholm som någon annanstans i landet. Sen är tomterna dyrare, men det är bättre kalkyler. Så det finns en stor kö med investerare som vill in. Men det är väldigt svårt att få tag på mark och sen tar det lång tid att bygga. Mm. Och det är liksom en av grundproblemen idag, att det har byggts för lite. Så att det är väl naturligt att alla pratar om förenklingar och man vill ha bort de här långa ledtiderna. Men det verkar ju svårt. Och vissa säger väl kanske också att det har byggts fel. Alltså att väldigt mycket av det som har byggts har varit dyra bostadsrätter i just attraktiva storstadslägen där man kanske skulle egentligen behövt mera hyresrätter. Mm. Ja, men det är inte byggs fel. Det har byggts för lite av det andra. Alltså, problemet är ju bara att vi, om vi ska tro att Boverkets kalkyler och demografiska förändringar... Det byggs fel för att lösa bostadskrisen, om man säger så. Ja, men alltså, jag tror att det behövs både och. Alltså, problemet är att vi behöver bygga ännu mer än vad vi har byggt. Och nu faller bostadsbyggandet mitt i en högkonjunktur och när behoven är stora. Så att det är ju inte så att vi har byggt fel bostäder. Vi har byggt för lite av en mängd olika sorters bostäder. Och det är ju det som är ett av grundproblemen. Och jag håller helt med om att det är ju de här långa ledtiderna från att du har fått en idé tills du får sätta spaden i backen. Den tar ju alltså, om det går fort, 2 år. Och normalt så tar det kanske 5 till 10 år. Och det är klart att har du då massa pengar som vill investera och så får de inte användning för pengarna, om man säger så, då tappar vi massa tempo. Och nu har vi lagt på massa restriktioner också på upplåning och liknande saker som gör att det kväver då initiativen också. Så att, men jag håller helt med den här analysen som den här utredningen gjort. Alltså, kommunerna är för dåliga på att göra riktigt bra analyser. Man gör oftast en demografisk framskrivning, man gör en statistisk redovisning, men man gör ingen riktigt kvalificerad analys om vad det är för typ av problem vi har i vår kommun. Varför investerar man inte? Är det brist på pengar eller är det brist på planberedskap? Och så gör man inte en kvalificerad analys och ett åtgärdsplan utifrån det, utan det blir mer en redovisning, hur ser läget ut, och säger man det är brist på bostäder, säger man. Mm. Och så skriker man högt på staten istället för att göra det man kan göra på hemma på kommunalt plan. Och där finns ju självklart skillnader, en del kommuner är duktigare än andra kommuner. Mikael, du har ju titeln analyschef, har ni analyserat det här? Jo, jag tittar på det från lite olika perspektiv, men vi kan ju bara lägga in en sak till. Du säger att det har inte byggts det har byggts inte tillräckligt mycket och det har byggts lite fel. På ett sätt så har det väl byggts... jag tror att grundproblemen i Stockholm, där det är väldigt dyrt att köpa mark, det är att det blir en likriktning av slutprodukten.
marken är väldigt dyr att köpa och sen kostar det mycket att bygga. Och sen vill investeraren ha eller bygga en 20-25% projektvinst på det. Och då landar man i en produkt som är väldigt fin som ska ut i marknaden. Så att det har ju byggts för lite av många saker och av det som har byggts har varit en likriktning. Som faller av egentligen av prisläget bland annat. Men om efterfrågan är jättestor och du har en begränsad utbud av mark, det är klart att då söker man sig till det som ger mest avkastning. Och det blir ju då bostadsrätten i attraktiva områden. Så att det är ganska naturligt. Problemet är att man måste bredda utbudet av mark så att man får många olika varianter av bebyggelse. Och att man också kanske använder lite bra knep från kommunens sida. Ingen exempelvis testar att försöka lägga ut ett anbud och säga så här, här kostar marken. Vem lägger bästa anbudet på att bygga billiga hyresrätter? Jag får tävla om det istället. Alltså man är för lite mer innovativ. Ja, precis. Mm. Det saknas mycket sånt. Byggandet. Ja, det går ju. Ja, och där har väl politikerna också ett ansvar, fast det är en väldigt het potatis. Jag tänkte att Hans Lind, professor i fastighetsekonomi på KTH, han har ju hävdat att prisfallet som vi har haft då på bostadsmarknaden sen förra året egentligen är alldeles för litet. Han vill se en drastisk omläggning av hela svenska bostadspolitiken där målet är att halvera bostadspriserna. Han hävdar ju alltså då att dagens bostadspriser är absurt höga och uppumpade av låga räntor och för litet utbud. Och vi har ett annat klipp här från Svenska Nyheter som sammanfattar den ganska jobbiga politiska situationen som vi nu befinner oss i på bostadsmarknaden. Och ekonomerna säger ju att vi kan inte ha alla de här förmånerna, ränteavdrag, ingen riktig fastighetsskatt och inte marknadshyror, för då kan vi liksom aldrig få en rörlig bostadsmarknad. Istället för den här sjuka situationen som vi har nu, att till exempel att i 362 000 villor bor det bara en enda person. Alltså inte att en enda person bor i alla de husen. Det hade varit ännu sjukare såklart. Men de här lösningarna som jag pratar om vågar inga politiker driva igenom, eftersom då blir du i medelklassen arg och röstar på någon annan. Vilket är alla politikers värsta mardröm. Eller som bostadsministern säger. Alla har sina intressen och värnar sina förmåner så att säga, i det här systemet. Och alla förändringar kommer att vara negativ för någon. Men är inte lösningen bara att bygga fler bostäder? De har samma röst. Så får fler komma in i värmen liksom. Nej, vi kommer inte hinna och det kommer inte att räcka. Ja, vad säger du om... Nej, men alltså man måste, ja, men så du får sänkta priser om du ökar utbudet. Alltså efterfråga och utbudet. Det är det klassiska, tillbaka till grunden, nationalekonomin. Och vad är det som på bostadsmarknaden begränsar utbudet? Jo, det är tillgången till mark och det är tillgången till finansiering. Och har du stryper finansieringen och har dåligt utbud av mark, ja, då får du mindre byggande. Alltså det är ganska enkelt, de grundläggande principerna. Men det krävs ju också något som vi har pratat om i tidigare avsnitt här på Kvadrat. Det behövs politiker som är överens över blockgränserna. Man måste komma med lite vågade förslag som man kanske skulle kunna behöva en kamikaze-politiker för att komma fram med något sånt här förslag som ja, verkligen ger resultat. Innan du ska ha en kamikaze-politiker och komma överens så måste du veta vad du vill. Det är det som är problemet. Man vet inte vad man vill. Du påstår ju att du vet lite vad du vill, ja. Eller hur? Ja. Du har gjort ett förslag i somras på Almedalsveckan. Jo, alltså, det finns många saker som görs som är bra och det finns besvärlig resa att göra när man kommer på vad man ska göra. Så det ska inte underskattas. Men alla pratar om att det krävs någon typ av uppgörelse över blockgränsen och det är bra därför att det skapar stabilitet över tid. Va? Och särskilt de här långsiktiga förändringar av skatteregler och sådana saker. Och då jag och Lennart Weiss som är socialdemokrat, vi sa så här att låt oss då konstruera en sån här kompromiss före valet. Så vi skrev ihop ett förslag på 15 punkter där vi tycker vi adresserar de riktiga problemen. Hur människor kommer in på bostadsmarknaden, hur ska hitta en bra hantering av både regleringar och efterfrågesidan och skattesidan. Och så lanserar vi med 15 punkterna och vi försökte hitta en kompromiss som vi tror skulle kunna vara aptitlig för båda sidor. Där alla får ge och ta lite grann.
Säg de två bästa då av de här 15 punkterna. Jag tycker att det handlar om att se över alla regleringar nu av hushållens möjlighet att låna pengar. Alltså skuldsättningen på hushållen. Man pratar mycket om det, är orolig för det. Men man lägger på regel efter regel och ingen funderar på, är det här sammantaget bra? Jag tror att det har gått för långt, och framförallt har man inte analyserat vad varje steg på varandra skapar för totaleffekter. Och då tänker du på amorteringskrav? Amorteringskravet är väl det mest. Men också finns det kraven på hushållens ekonomi. Ja, banken har massa krav på kvar att leva på kalkyler. Mm. Som bakgrunden ligger Finansinspektionen där och trycker på dem, och de konstruerar krav. Man lägger på amorteringskrav. Allt det sammantaget har blivit för mycket och fått en felaktig utformning, tror jag. Det andra är att man måste hitta instrument för att hjälpa inte minst unga människor in på bostadsmarknaden. Förstagångsköparna, de som ska ha sin första bostad. Och där skulle man kunna ta norska varianter på startlån som ett exempel. Vi har idag ett system i Sverige där vi ger människor hundratusentals kronor i lån utan säkerheter. Det kallas studielån. Men vi kan inte ge en ung människa som har en säkerhet och efter kreditprövning ge någon typ av lån för att komma in på bostadsmarknaden. Men jag vill få in Mikael i det här också, för på den internationella arenan då, så såg vi till exempel för en månad sedan en mindre smickrande sammanställning som analyshuset Oxford Economics gjort över de länder som har störst och mest akut risk på bostadsmarknaden. Och där toppade Sverige den här listan, följt av Australien, Kanada och Hongkong. Och de pekade ju då på att vi haft en långvarig uppgång och att hushållets skulder är höga. Och att en stor del av lånen har rörlig ränta. Vad säger du om den analysen? Ja, det är väl karaktäristisk beskrivning av Sverige just nu. Att det är mycket lån, och Sverige har ju också lån i liksom två nivåer på bostadsmarknaden. Att dels är man belånad privat, som privatperson, och om man bor i bostadsrätt så är det ett lån till. Och jag som följer med den kommersiella marknaden och marknaden för bolag, det är egentligen lite samma där. Kommersiella fastighetsbolag i Sverige har ganska hög belåning, alltså sådana som äger kontor och köpcentrum också. Det är många, de börsnoterade fastighetsbolagen tidigare låg på 70-80% i snitt. Nu har man kommit ner lite grann mot 50-60%, men det beror egentligen bara på att priserna har gått upp. Och så har man inte tagit upp nya lån i samma hastighet. Så man har inte haft någon amorteringsvilja som har varit väldigt stor. Och det är lite samma trend man ser på privatmarknaden. Vi ligger med ganska mycket lån och ganska mycket rörligt. Mm. Utländska köpare är ju väldigt lockade av våra fastigheter just nu, eller hur? Ja, det är ju något vi följer ganska mycket. Vi har kontor i London och försöker hitta internationella köpare för nordiska och svenska fastigheter. Och då, historiskt sett har man nästan bara köpt kontor och köpcentrum och logistik. Det är liksom en marknad som man kan jämföra mellan alla länder. Det är liberala marknader. I Sverige måste man förstå liksom det svenska systemet. Men nu börjar man förstå det. Och framförallt kanske med den här lite prisnedgången på slutet. I en stark ekonomi i Europa generellt, även i Sverige, så har det varit ganska så få prisnedgångar på bostadsmarknaden. Så har det varit det nu. Gått ner kanske 7-8% eller något sånt där i Sverige, och i nyproduktionen kanske ner 10-20%. Så då plötsligt får vi väldigt mycket samtal från London-aktörer som undrar, är det här något vi kan göra affärer på? Kan vi hjälpa till någonstans? Här saknas det kapital och sådär. Så Mikael, du har det ganska gott på jobbet nu då? Ja, nu kan man svara på telefon. Ja. Slipper man komma på alla idéer själva. Nej, men det är rätt spännande. Ja, men det är någonting nytt ändå, det utländska intresset för det svenska bostäder. Ja, det är helt nytt. Jag har varit i marknaden i 15 år drygt, och nästan aldrig varit några utlänningar som har varit intresserade av vad vi har till försäljningen av bostadssegmentet. Eventuellt lite norrmän och kanske en annan dansk, men ganska sällan de här stora drakarna från USA och England. Och hur går det ihop då med den här analysen om att det är så riskfullt på den svenska marknaden just nu? Mm. Jag tror man måste, om man jämför egentligen en placering i svensk hyresbostad är jättelåg risk. För att det är så långa köer, det finns ingen vakansrisk alls, det finns ingen risk på intäktssidan. Så finns det lite, kan bli vakanser eventuellt någon gång om det blir problem vid att man inte har pengar för rotrenoveringar eller sånt. Och så finns det lite kanske risk på att man räknar fel på kostnadssidan. Men egentligen är det en lågrisk investering, och det är det man måste förstå. Och det har man gjort nu. Kanske Och lägg till också att hyresförhandlingssystemet som många då kritiserar, det skapar också en trygghet, för att det innebär att man vet säkert att stiger kostnaderna så får man ofta högre hyror, och hyrorna faller inte. Alltså, extremt sällan. Det är liksom ganska stabilt, och det där har ju också investerare upptäckt, att det finns en säkerhet i detta. Det är inte högavkastande, men det är säker placering. Mm.
Så om vi ska komma tillbaka då till hur vi löser bostadskrisen här då. Nu har vi väl lite olika saker som hänger då. Vi har regeringsfrågan, politiken. Vi har lite utländska investerare som har kommit in och tittat på marknaden och börjat se möjligheter här. Alltså hur hittar vi en intressant lösning? Alltså har du tittat på, tänker utländska bostadsinvesterare annorlunda än vad vi har gjort i Sverige? Ser de några andra möjligheter än vad den typen av bostäder som vi har byggt här hittills? Jo, men jag tror att det är nog ett samspel mellan olika faktorer om det ska bli bra framåt. Och jag tror att det finns situationer där kanske utländskt kapital eller våra typer av köpare kan vara någon som löser upp en knut. Kan vara att man har ett bra projekt som många vill ha i mål, för det finns en efterfrågan för slutprodukten. Det är bara att de 30% som har förköpt det här, de ligger på för höga nivåer. Det var liksom, de tecknade för ett år sedan, de vill bara ut. Och banken kräver kanske man kommer upp i 70% pre-sale innan man får finansiering. Och då kan en utländsk investerare till exempel komma in och blockköpa de lägenheter som är tomma. Bara för att komma upp i 70% så startar man igång bygget. Och sen tar de den risken, men de får också del av avkastningen om det här blir av. Så där är ett exempel hur det krävs liksom riskkapital. Där kanske svenska kan vara mindre ovilliga. Det, för de har inte gjort det tidigare, men det kan vara stora investerare som har gjort det många gånger i andra länder. Mm. Så utländskt fastighetsköpare, det är bra för den svenska bostadsmarknaden? Ja, det tror jag kan vara. Mm. Jag tror det är en viktig poäng där, att det finns så många olika delfrågor och delområden på bostadsmarknaden. Alltså, utländska investerare, det är en aktör som vill pumpa in pengar. Du har exempelvis kommunala bostadsbolag eller kommuner som har en hög skuldsättning på grund av att man har enormt stora investeringar och de vill bygga mera bostäder i kommunen, de vill renovera sina befintliga bostäder men har inte pengar. Ja, då finns det fastighetsbolag som vill köpa lägenheter och kan frigöra pengar. I andra fall så handlar det om att få låna upp pengar eller göra samarbeten med utländska investerare. Så det finns en rad olika möjligheter. Men sen, de som bygger bostadsrätt har en helt annan situation. För de ska ju, som du säger, de ska ju få en förhandsteckning av de här lägenheterna i förväg för att få byggkreditiv från banken. Och där är ju tvärstopp nu, för folk känner sig ruskigt oroliga. Vad ska priset vara när jag flyttar in om ett år eller ett och ett halvt år? Och vet jag exakt när jag får flytta in också. Det är också en diskussion om juridiken kring de här reglerna. Så att du har olika förutsättningar på olika sorters bostäder, men också på olika geografiska marknader. Och det gör ju inte saken enklare. Vi måste börja runda av här snart, men jag tänkte knyta ihop säcken här för att börja prata om attefallshusen igen. Nu har jag förstått att en av sakerna som ligger på bordet nu för politikerna är att de vill göra lite större hus. Ja. Och tror att man då kan få in fler människor kanske och att det ska bli mera byggande av dem. Kan det vara ett sätt för att lösa bostadskrisen? Jag tänkte på i kombination med alla de som sitter och har ensam hushåll i villa, men också kanske sitter med en stor tomt och så vidare, kunna härbärgera en student i ett attefallshus och... Ja, nej, men det vore ju trevligt om man kunde göra det. Boverket har ju lagt fram ett förslag som nu ska behandlas av den kommande regeringen och sen ska riksdagen ta ställning. Det enda jag oroar mig för är att det här förslaget ligger också en ökad möjlighet att överklaga så här attefallshus. Man gör 5 kvadratmeter större, men man inför också en överklagande möjlighet, och släpper man loss den delen, då är jag rädd för att man kommer att krångla till det. Så att jag har inte lusläst förslaget i alla delar, jag har inte läst remissvaren, men jag är orolig för att man krånglar till det, för jag tror att poängen med den här reformen är att det är en frihetsreform som inte är för krånglig. Och ja, så att jag är glad om man kan utvidga storleken, men jag vill inte koppla in några överklagande möjligheter, för då tror jag att man får ett instrument i händerna på byråkraterna som kommer att stoppa mycket projekt. Så det behöver förenklas regelverket för bostadsprojekt, stora som små, kan man sammanfatta det så? Mikael, håller du med om det? Ja, på regelverkssidan säkert. Mm. Det finns mycket att göra där, och det tycker jag nuvarande regeringen har jobbat på ett bra sätt. Och det finns en del utredningar som är på gång ytterligare nu på att förenkla BBR och liknande saker. Så att här måste man jobba. Vad är BBR? Ja, just det. Boverkets byggregler kan man säga. Det som inte är lag, men det som är rekommendationer hur man ska bygga. Vi gjorde en del förenklingar under min tid på lägenheter upp till 35 kvadratmeter, och nu finns det förslag på att gå vidare i det här utredningsarbetet med att göra enklare regler för större lägenheter också.
Och det där tycker jag är jättebra. Man måste jobba med regelförenklingsfrågorna i flera mandatperioder, för det är så komplext och det är så många olika intressen och det är så mycket blindskär man ska igenom. Så det arbetet tycker jag rullar på ett ganska bra sätt, men det finns mycket mer att ta tag i också. Du är ganska optimistisk ändå inför. Ja, i långa loppet så kommer ju alltid verkligheten att tvinga fram förändringar. Men just nu så tycker jag att det är skräp, för att tala klartext, att vi kan ha högkonjunktur, låga räntor och så ett sjunkande bostadsbyggande, och allt är egentligen skapat av myndigheter och politiker. Bra slutord. Skräp. Bra, och med det får jag tacka veckans gäster som verkligen inte har varit skräp. Mikael och Stefan. Och nästa vecka då ska det handla om hur man kan få ihop en slant för att kunna köpa sitt första boende. Precis, då ska vi prata privatekonomi och ta ett grepp om hur man enklast kan spara pengar till sitt boende, men också spara pengar på sitt nuvarande boende så man kan köpa större eller bättre eller vad man nu vill. Så missa inte det.